Varmt välkomna till Uppsala universitet och det här specialinsatta Uptalk Weekly som sänds ifrån Almedalen. Jag vill hälsa välkommen till alla här i rummet och till alla som är med oss digitalt via Zoom. Jag heter Lina Sors-Emilsson och jag kommer att moderera dagens panelsamtal här tillsammans med min kollega Mikael Jonsson som sitter här bredvid mig och har koll på frågor ifrån våra digitala gäster. Så är ni med oss via Zoom idag så kan ni ställa era frågor i chatten till Mikael och det gör ni till en chatt som heter den frågelåda heter den. Och är ni här i rummet då går det bra att räcka upp handen så kommer vi att skicka en mikrofontärning till er så att alla kan höra frågorna. Jag vill även nämna att vi spelar in det här samtalet och att det kommer finnas tillgängligt via våran YouTube-kanal, det vill säga Uppsala universitets YouTube-kanal. Och då spellistan Uptalk Weekly. Uptalk Weekly, det är den tekniskt och naturvetenskapliga fakultetens populärvetenskapliga seminarieserie som sänds varje tisdag digitalt. Och idag så är vi ju i Almedalen i ett hybridmöte. Och vi kommer att prata om energigemenskaper. Och det vill säga medborgare som går tillsammans i ekonomiska föreningar för att producera sin el, konsumera sin el och när de får över lite el så kan de sälja ut det vidare. För att prata om det här så har vi med oss en panel och jag kommer nu att överlåta till våra panelister att introducera sig själva. Göran, varsågod. Tack, då hörs jag. Hej, jag heter Göran Eriksson och är forskningschef hos Svenska Kraftnät och adjungerad professor vid Uppsala universitet. Är mån om att vi blir fler som jobbar i branschen. Det kommer behövas många fler som jobbar med frågorna. Just nu håller vi på att stjäla varandra in i branschen. Jag är Kristina Edström, jag är professor i kemi och batteriforskare och jag vill också stjäla lite kompetenser från alla möjliga håll. Jag heter Patrik Dahl och jag är verksamhetsledare för något som heter Energicentrum Gotland. Och man kan säga att vi är Region Gotlands verktyg för att stötta allmänhet och näringsliv på Gotland att ställa om till ett förnybart energisystem. David Larsson heter jag. Jag är konsult. Jag driver egna företaget Solisten. Men jag är anlitad här av Austerland Energi längst ut till östra delen av Gotland. Där vi har ambitionen att få till en energigemenskap, kunna dela på energi. Jag tänker att vi börjar upp med att verkligen sätta på kartan. Vad är en energigemenskap och hur fungerar de idag? Och David, det känns väldigt logiskt att du börjar här och sen så följer vi upp med de andra panelisternas tankar runt det. Ja, jag ska försöka börja. För jag tänk på att hålla micken nära. Jag sätter den gärna mot hakan. Så mot hakan, okej. Okay. Nu hör jag att jag hörs. Det är inte helt entydigt vad en energigemenskap är. EU trycker på och vill ha kräver att medlemsstaterna ska ha regelverk för energigemenskaper. Och då mycket underifrån perspektiv. Man vill stärka medborgarna i energisammanhang. Jag tänker att kärnan för mig är att vi ska kunna eftersträva att vi kan koppla ihop flera byggnader. Att de ska kunna dela energi på samma sätt som om de var en stor byggnad. Det är för mig ur det tekniska perspektivet en energigemenskap. Sen kan det då, alltså jag ser det elanvändare ska kunna bli en större enhet. Och då kan det bli mer makt. Det kan bli möjlighet att dela på en solenergi till exempel. Det kan vara möjlighet att dela på batterilager, dela på effekt. Så för mig är det grunden. Sen frågar du hur det fungerar idag och då ska jag säga att det finns inte så många, eller om någon direkt sån energigemenskap som jag pratar om. Den här delningen kan då ske fysiskt i det befintliga elnätet. Man skulle kunna tänka sig att man tar över en del av det som elnätsägaren äger. Det får man egentligen inte göra, eller det är nog inte dit vi kommer komma. Det skulle kunna vara ett kompletterande fysiskt elnät. Det är nyligen tillåtet att man får dra kablar mellan hus för att dela på energi. Men det vi ser framför oss är också att man ska kunna dela virtuellt. Vi ska kunna använda det befintliga elnätet och sen ska vi kunna samköra elmätare eller avräkna elmätare. Så att vi kan dela energi mellan byggnader utan att behöva dra nya kablar.
vi skickar vidare mikrofonen om det är en annan som vill lägga till något om vad energigemenskap kan vara och är. Ja, jag ska bara göra ett kort inlägg och inte komplicera bilden, men i takt med att vi vill engagera allmänheten väldigt mycket i de här frågorna så ser vi en energigemenskap bara få samman folk nu och börja prata energifrågorna och kanske titta på energieffektivisering och annat. Så att, jag tror vi vill dit där David pratar om, men nu här så handlar det väldigt mycket om att bara samla kraften. Jag tror det också är jätteviktigt att man får upp medvetandet om den här omställningen vi står inför och att det här kan vara ett medel för det. Men i mitt huvud växer väldigt många frågetecken också. Vi har ett stort robust elnät. Det ni pratar om låter otroligt bra för landsbygden. Jag kan tänka mig det i den lilla byn jag bor i utanför Uppsala. Att vi skulle kunna ha en liten gemenskap. Och jag ser att bönderna sätter solceller på alla lagerstak de kan och sådär. Man kunde utnyttja det för hela byn. Men det är ju mycket psykologi och frågor. Och jag har faktiskt frågat Svenska Kraftnät hur 17 klarar man cybersäkerhet och annat med när det blir väldigt mycket distribuerade saker i något som är stort och vi har en koll och en helhet över. Så det är en otroligt spännande utveckling och jag tror att det är jätteviktigt att ha den här lokala dialogen som ni pratar om för att få upp det. Och särskilt i regioner och kanske i länder där man inte ser att man har kanske ett sånt elnät som du ska stå för, men som där man behöver få upp energitillgången på ett hållbart sätt för invånare. Jag lämnar över till dig som kan mycket mer om det här än jag. Och se om jag kan lösa det då. Ja, men om man nu pratar cybersäkerhet så är det förstås en väldigt viktig bit. Och det är ju någonting som elbranschen har jobbat med under egentligen flera år, men det har på något vis, det har ju stigit otroligt de senaste åren. Men för medborgarna så tror jag inte att man är lika kunnig om det. Där behöver man ju på något vis hjälpa till att öka den kunskapen. Det är nog få som förstår att kanske en elmätare skulle kunna hackas till exempel. Och jag brukar ta det som exempel om man låter det bli möjligt att in och styra och pilla i folks utrustningar i hemmet för att man ska jämna ut elbalansen. Så är det en vacker tanke tekniskt å ena sidan. Å andra sidan så om man då kommer hem till ett kaos var det bortrest i 2 veckor för att någon har stängt av strömmen. Vem tar ansvar för det? Tar elnätsägaren ansvar för det? Alltså de som äger nätet närmast eller vem gör det? Det tycker jag man ska ha ett svar på. Om du nämner Uppsala här så har jag antagit Uppsala Energi och det är Vattenfall som äger nätet. Då borde Vattenfall svara på en sån fråga. Jag har ställt frågan till Vattenfall för flera år sedan om det. Jag har fortfarande inte fått ett svar. Så det är ju rätt intressant. De borde svara på det. Sen då så tycker jag man ska också titta närmare på. Det kommer att komma någon slags förslag från EU då genom ett paket som heter Repower EU. Där man då vill kräva att offentliga byggnader har solceller på taket. Och det kommer ju bli en utmaning att försöka få in det i vårt system. Och varför det är en utmaning då? Jo, för att vårt system är uppbyggt på att så att säga, det är 50 hertz i vårt nät. 50 rena hertz. Och vad jag säger rena är att det får inte, den här frekvensen får inte avvika för mycket. För att då kan faktiskt utrustning paja. Och det vill vi inte. Vi vill inte att värmepumpar hemma förstörs och annan typ av utrustning. Så det kommer bli en utmaning att få ihop den helheten. Sen får man ju inte helt glömma bort vad det gäller balansering. Då är det ju väldigt viktigt att ha med sig att det blåser när det blåser, solen lyser när den lyser och då bör man också kunna lagra energi. Så på så vis är ju då batteriforskning och batterilagen väldigt, väldigt viktigt i de här sammanhangen. Och Kristina får inte snova mig utan snarare är det så att vi ska försöka sälja budskapet. Det här är en himla spännande bransch som lockar fler att jobba i. Och just nu så ser vi på Svenska Kraftnät en stor brist i att få in IT-kunnigt folk. För det här kommer kräva IT-lösningar som vi. Och det är många då som jobbar med IT-frågor idag som tycker att men det är bara Google och Spotify som är mina tänkbara arbetsgivare. Det här måste man försöka
sälja ut budskapet, sälja budskapet då till unga människor. Verkligen. Du har ju verkligen liksom öppnat upp en palett med olika samtalspunkter här, verkligen, måste jag säga. Pick your choice. Ja. Men jag tänker att vi har ju, Patrik, du är ju, jobbar ju för Energicentrum Gotland, 100% ägt av Region Gotland. Och David, du är ju verkligen lokalt, jobbar med Austerlund, och så har vi Kristina från akademin och akademi också, Göran. Men också från Svenska Kraftnät. Men jag tänker, om vi börjar på regionen här. Vad är det viktigaste för er idag att göra inom regioner och kommuner för att kunna möta utmaningar och ta vara på möjligheter? Hur tänker ni idag? Och hur tänker ni andra att Patrik ska tänka? Det blev en jättefråga där, känner jag. Nej, men om jag börjar åtminstone med energigemenskaper, så har ju vi på Gotland tidigt sett att det här är... Dels så ser vi att det kan ha en systemnytta, och vi tror att det är viktigt att det har en systemnytta, att det kan hjälpa till att balansera nätet i den bästa av scenarier. Men också i perspektivet att engagera befolkningen, så tycker vi att det här är en Vi har sett många exempel på Gotland där man ute på landsbygden i socknarna har fått väldigt mycket gjort när man går samman och när man skapar den här kraften av att vilja jobba tillsammans. Och där tror vi att energigemenskaper, utöver att ha en teknisk, energiteknisk fördel, att det också skapar just det här engagemanget som vi tror är fundamentalt om vi ska kunna ställa om Sverige. Så utifrån den horisonten så tycker vi att det är otroligt viktigt. En annan aspekt som dyker upp för att vi ska klara av den här omställningen i en snabb takt, det är ju begreppet NIMBY. Och den tror vi också, om vi alla är del av... Vad är det för begrepp? Förlåt, det är värt att förklara kanske. Not in my backyard. Alltså att... Inte hemma hos mig. Nej, och jag tror att om man är med aktivt och jobbar med energifrågan på ett helt annat sätt, så tror vi också att det skapar en mycket större acceptans. Så att jag pratar väl främst ur de sociala aspekterna av det här, att jag tror att energigemenskaper kan tillföra väldigt mycket. Mm. Vad har vi för andra tankar runt det här? Det är bara att ni liksom bestämmer om ni vill ha ordet. Ni är välkomna att höja era röster. Jag har ju mikrofonen. Men jag tror precis som du det här med NIMBY eller Not in my backyard. Alltså vi ser ju nu att vi har ett stort lokalt motstånd mot vindkraft. Det är många som slås ifrån. Hade vi haft en lokal förankring och att man gemensamt hade kommit fram till att här vill vi ha vindkraft, så här vill vi utforma och sådär, då tror jag att vi hade kunnat komma förbi det på ett mycket bättre sätt. Jag ser ju framför mig att vi kommer att kunna få samma problematik, tyvärr, med solkraft kanske. Att det tar mark i anspråk, det kan bli liksom intrång eller delade meningar om hur marken ska användas. Så kan vi ha en lokal förankring och göra saker som passar bra där, så tror jag att det är också en framgångsfaktor för att få till solparker. Sen är det ju, det är också ett sätt som sagt att istället för att alla, eller som ett komplement till att folk sätter upp solceller på sina egna hus. Det vi vill göra här är att bygga en park som motsvarar 200 hushåll. Och det blir mycket lättare för den som inte är jätteengagerad att gå med här istället. Så att vi kan på ett effektivt sätt få ut mycket mer solceller. Men då behöver vi också se över regelverk som likställer det här andelsägda parken närmare i alla fall att äga en egen solcellsanläggning på tak. Göran, Svenska Kraftnät. Det här kan inte vara en helt ny fråga för er. Eller hur ser det ut med att jobba lokalt och få människor engagerade och acceptera att det förändrar deras miljö? Först och främst ska vi säga att Svenska Kraftnät äger och driver de elektriska motorvägarna i landet, vilket innebär det är 400 och 220 000 volt. Vi äger inte infrastrukturen närmast dig och mig. Mm. Det vill säga att det gör de lokala regioner eller distributionsbolagen. Så att vi har ju inte... Utifrån så att säga, solcellsperspektiv, det har vi ju inte. Det är ju inte det vi jobbar med. Däremot så stöter vi på i andra sammanhang i projekt då, när vi förlägger ledningar, att det är förstås en diskussion kring ska det här vara här och inte. Och vi brukar då
Vi har en process för det här, och ett av momenten är ju det här kring att ha samråd, så att vi då träffar då de boende eller de berörda i en bygd. Och ofta så är ju just den här inledande dialogen viktig, håller med om det. Men vi har också stött på patrull där det har gått till alltså, överklaganden. Och det finns ju till och med ett riktigt skräckexempel där trots överklagande och det har kommit till sista instans och sista instansen dömer till Svenska kraftnäts fördel så accepterar inte de som bor i krokarna där det här ändå. Mm. Så att det finns ju ställen i valda delar av Småland där jag aldrig skulle berätta var jag jobbar någonstans då. Av personsäkerhetsskäl alltså. Men jag tänker också att det här är ju en viktig fråga. Vad har vi för best practice? Vad har vi för liksom goda exempel, goda förslag att skicka vidare? Tänk på det här, gör så här. Vad har ni för erfarenheter? Om ni skulle skicka ut en rekommendation. Vi kommer nu börja jobba med lokala energigemenskaper stort. Vi kanske ska ha sol på celler på allting. Hur ska vi jobba med den här frågan? Ja, börja prata med varandra. Det är väl det första. Men det ska man också komma ihåg att för 10 år sedan så hade Svenska kraftnät en investeringsvolym som låg på årligen cirka 0,5 miljard. Det var någon slags status quo, hur man då putsar till sitt nät befintligt och så kör man. Nu har vi ju en investeringsvolym som är mer än 10 gånger det, bara för att det händer så mycket. Så att en del av de här frågorna är ju nya för oss också. Ska man ju inte heller glömma bort dem. Men jag tror ju absolut på att prata med varandra, informera. Vi har ett bra exempel nu när vi ska förlägga nya ledningar i norr. Där vi för några veckor sedan då samlade 40 intressenter under en hel dag. Hade en stor workshop. Och de som körde den drog sedan slutsatsen av den samsynen som man ändå fick på en hel dag. Det sparade tid kanske nästan ett år. Som annars då tar liksom då överklagan, information, bla bla bla. Mm. Så att jag tror återigen, information så att folk har möjlighet att ha en chans att veta och tycka. Kristina, har du någonting du vill bolla in här? Nej, men jag tänker som akademiker då att som du säger, samtal, ja. Och man ska då hjälpa till från akademins sida så måste man också då samla tvärvetenskaplig kunskap om detta. För nu pratar vi om affärsmodeller. Det ska löna sig att göra det här och att de här ute i bygderna känner att jag får ju faktiskt något som blir bättre än vad jag hade. Och dessutom är jag miljövänlig. Det liksom hör ju ihop lite grann. Och så måste vi ha jurister, för det är mycket lagstiftning. Och hur mycket vet inte jag hur lagstiftningen lägger hinder i vägen för ny teknologi. För ny teknologi jobbar vi ju på både på nyfikenhetsbaserad forskning och långsiktig forskning eller och mer kortsiktig forskning för att försöka hitta och lösa nya batterier som jag håller på med då. Men så det här är så komplext, och jag ser ju beteendevetarna ihop med teknikerna i det här också. Så att det är liksom hur man ska stödja det här. Jag tycker det är otroligt spännande, men jag tror precis som du på och som ni egentligen säger också, det här handlar om samtal, samla aktören. Så Patrik och vi kanske kommer tillbaka. Men Patrik och David, du var inne på frågan så som jag förstod den, om vi liksom ska kunna få det här att hända på bred front i landet, så skulle jag vilja skicka med att där behöver ju, David var inne på det, att EU trycker på energigemenskapen som en av de viktigaste strategiska verktygen för att nå omställningen. Och Sveriges svar på det så långt, det är att hålla tillbaka så mycket man kan. Regelmässigt. Och där skulle jag väl önska att man tog en proaktiv approach och sa att det här vill vi etablera, vi måste göra det under ordnade former. Vi ska gå från ett cykelhjul där allting sköts centralt och distribueras ut till ett spindelnät. Det behöver ske på ett schysst sätt. Så gör vi det här istället från centralt håll, måste det nog komma delvis och säga hur det kan gå till, så kommer det gå mycket bättre. För nu är det liksom en sån här process som pågår för att försöka boxa sig igenom. Jag tänkte knyta an till det och säga liksom, vilket tips ska andra göra som vill göra det här? Det är ju just det. Prata gärna med Patrik. Kroka gärna arm med det så att vi får en gemensam röst kring det här. Som jag ser det så är ju också då, energigemenskaper kan vara ett viktigt verktyg för att i energiomställningen. Vi vill ha in mycket mer förnybar energi. För att kunna göra det så måste vi antingen bygga ut elnätet väldigt kraftigt, eller sannolikt både det och
få in mycket batterier. Och ett sätt att göra, organisera det kan vara i form av energigemenskaper. Jag hörde på ett tidigare seminarium att vi har en jättelång kö på folk som vill bygga vindkraft och solkraft på Gotland. Flera hundra megawatt. Men det stoppas ju av att kabeln inte är en begränsning. Och därför har ju Gotland blivit ett pilotlän och tanken är att vi ska testa nya spännande saker här. Men jag upplever att vi hindras ganska mycket av lagstiftning och regler som fortfarande finns runt omkring där. Jag vill ha in jättemycket batterier, jag vill ha in smarthet. Jag vet att... Om du förklarar vad smarthet är, när du säger smarthet, jag antar att du menar något speciellt där. Smarthet skulle jag vilja säga att styra de batterierna utifrån vad elnätet behöver. Men också att vi som elkunder styr andra saker. Alltså allt som kan lagra energi i princip. Vårt hus kan lagra en värmeenergi så att vår värmepump skulle kunna slå ifrån när elnätet inte klarar det. Vi skulle kunna ladda våra elbilar vid rätt tillfällen och se till att bryta av dem snabbt om Svenska kraftnät önskar det. Och då behövs det en massa kompetens. Vi behöver ha människor som kan klura ut hur vi ska få till den här smartheten i systemen. Då behöver vi mycket smarta människor. Men jag tror att det finns möjlighet att skapa ett mycket mer flexibelt och decentraliserat elsystem. Och vi behöver vara tydliga. Vi behöver konkretisera vad målbilden är. Att det är dit vi vill och att energigemenskaper kan vara en sån del. Sen behöver vi få fart på beslutsfattarna så att de hjälper oss med det. Men gärna fler som kan kroka arm med mig också då, Patrik och Österland Energi här, att vilja driva på det. Ja, det finns många saker man kan säga här, men först och främst så skulle jag vilja säga att det finns ju en poäng i att alltså, man tittar gärna på beslutsfattarna om man tycker att den här processen, bygga en kraftledning idag, tar cirka 10 år från start till mål. 2 av dem är tekniken, att själva de facto skruva upp den och få den i drift. 8 är resten, alltså förberedelser, överklaganden och så vidare. Och det är de här 8 åren vi vill försöka kapa. Men man får ju inte heller glömma bort att det är samhällskritisk infrastruktur. Det finns ju en anledning till att man inte bara kan göra fort och fel. Så att vissa saker måste ta tid. Jag hörde om ett case i USA där de hade, i kortet kan man säga så här, de hade gjort fort och fel och det blev inte bra. För vilka då? Jo, kunderna i slutändan. Så att det får man inte heller glömma bort då. Att det är någon slags flagma här som måste finnas där då. Och sen så... Så är det ju så här att vi har ju inte oändligt med personella resurser. Utan vad ska de här människorna göra som nu jobbar med frågorna? Och det är självklart att det tar tid att fatta beslut. Det vet alla som har gått igenom en bygglovsprocess för TUS eller Mondevara. Då. Det finns ju ett visst antal människor som jobbar med frågorna. Nu helt plötsligt är ju alla som gökungar. Va? Den som gapar högst hoppas få mest. Då. Och det måste ändå finnas en ordnat sätt att jobba. Och det gör det, skulle jag vilja säga. Men det behöver vässas. Så ditt tips? Mitt tips är att... egentligen gör läxan så gott som möjligt. Om man nu pratar om business case då, som är populärt. Ja, men rigga det så gott som möjligt så att alla förstår vad som har gått in i det. Och försök inte ringa in till de här myndigheterna och hästhandla sig fram. Utan det finns ju en anledning till att man har ett annat sätt att arbeta på. Innan vi går vidare så vill jag påminna om att vi varmt välkomnar era frågor. Så har ni frågor så är det bara att lyfta handen så... Ser vi till att ni får en mikrofon. Och för er som är med digitalt, går bra att ställa frågor i chatten. Mikael sitter här beredd att kunna läsa upp de frågorna. Ska vi knyta tillbaks? Där vi börjar titeln på det här samtalet. Är energigemenskapen en lösning för hållbara energisystem att vårt ökade behov av el? Och kommer det få betydelse för våra konsumenterna som ska betala för det här. Vad ser ni? Är det här en bra lösning? Och varför i så fall? För nu har vi fått en bra bild om vad energigemenskaper är. Ska vi börja med, vi skickar till Kristina först och så tar vi... Ja, jag tror att det där beror på var du är någonstans. Jag är inte så förvånad att EU driver den här frågan. Därför att elnätet i Europa ser ganska annorlunda ut än här i Sverige. Med mycket...
borders mellan länder och det ser olika ut. Jag tror att det kan ha väldigt stor betydelse i glesbygd där man verkligen behöver samarbeta. Jag tror det har väldigt stor betydelse i länder där man kanske inte har ett utbyggt sån här nätverk som vi ändå har i Sverige. Som vi i och för sig behöver förbättra, särskilt vi som bor i södra Sverige tycker det är dyrt nu. Jag tänker på ett land som Bolivia till exempel som har lika många människor som Sverige men och dubbla arealen i sitt land och som inte har detta elnät. Här kan ju sådana här gemenskaper för förnybar energi lokalt för byar vara en väldigt bra modell. Och jag antar att där jag bor då ute i Skogstibble med Murre katten från Pelle Svanslös då, där är det faktiskt också en tanke att ha det. Så att ni jobbar med på Gotland tycker jag är väldigt naturligt men kanske ska jag låta er fortsätta. Är det en lösning? Är det en lösning? Jag tror att det är en lösning. Men inte överallt. Nej. När är det inte en lösning? Till exempel skicka till Patrik får vi se om han kan ta den. Ja, det var svårt. Vi har knappt börjat med energigemenskapen. Men det kanske leder in till att det kommer ju säkert krävas olika former för det här. Det kan ju vara en bostadsrättsförening med massa fastigheter som vi sätter upp det på ett tak och delar med de andra till den lokala energigemenskapen ute i en landsbygd. Så där kommer man ju behöva jobba med formerna för det. Hur gör du i en socken till exempel där alla inte har varken kanske betalningsvilja eller betalningsförmåga? Då måste du även kunna få med det i någon form. Men det korta svaret känner jag är att jag ser att det här är en lösning framåt. Ska alldeles strax ta frågan, men innan tänker jag, du är konsult David. Vilka uppdrag tar du inte? När rekommenderar du? Nej, det här ska ni inte anlita mig för att göra. Eller när ska de anlita dig? Vad är det liksom som är viktigt att tänka på när man vill dra igång en energigemenskap? Ja, det är också för tidigt att säga då, för så vanligt är inte den frågan till mig. Hittills hugger jag på allt med energigemenskaper. Men jag skulle vilja knyta till din fråga om elpriset. Elpriset är ju mycket dyrare nu än vad det har varit. Men det är dyrt mitt på dagen. Det är billigt fortfarande på natten ofta. Så det är ju också centralt i hela det här. Att vi behöver använda energi smartare. Vi behöver använda energi mer på natten och mindre på dagen. Men det är ju krångligt. Det kan inte vem som helst kanske förstå och ta till sig. Men om vi då går ihop i en energigemenskap så kan vi hjälpa varandra till det. Så det är liksom... Jag ser energigemenskap som ett verktyg som indirekt kommer att hjälpa till att lösa både att vi får in mycket mer förnybar energi, att vi hjälper till att hantera effektfrågan, att vi kan snabba på de här processerna. Det tar lång tid att bygga ny infrastruktur. Det går mycket snabbare att bygga ett batterilager. Det är dit jag vill komma och då har vi Svenska Kraftnät som betalar ganska bra om vi tar hjälp av en aggregator som gör att vi kan sälja flexibilitet. Jag vet att andra jobbar med att liknande lösningar lokalt och regionalt så att vi kan göra nytta men få lite betalt för det. Då. Så att absolut, energigemenskap är ett viktigt verktyg som kan bidra till det här. Då tar vi in en fråga, Mikael. Du har fått en fråga via nätet om du presenterar namn på personen och frågan. Och sen panelen, varsågoda och ta den som känner sig mest. Vi har fått en fråga här från Gerke Jansen. Håll den nära dig. När du... Från Gerke Jansen och frågan är, finns det exempel på lokala energigemenskaper från utlandet? David hugger sig, ja. Och sen Mikael. Men jag har inte jättebra koll. Det gör det ju. Det här är en större fråga, har varit längre. Framförallt skulle jag tro andra delar av Europa, typ Holland och Tyskland och en del andra länder. Men som jag egentligen började säga, det är lite oklart vad en energigemenskap är. Men det finns absolut flera exempel där man just bygger en större solcellsanläggning och sen så delar man på den energin i en by istället för att sätta solceller på taken. Oftast antagligen i form av någon ekonomisk förening eller liknande där man äger den här gemensamt. Göran här. Ja, jag kommer inte ihåg staden men det finns i Tyskland i alla fall. Det är väldigt, de har också haft ett projekt kopplat till det tyska Fraunhofer-institutet. Patrik, du kanske har hört talas om några exempel? Nej. Har vi några? Tittar vi ut överhuvudtaget hörni, när vi gör det här? Eller är det så att nu kör vi Sverige?
Det räcker. Eller vad tittar vi? Vad kan vi, för nu tänker jag att vi kan komma in på det här. Hur sprider vi den här kunskapen? Vad plockar vi kunskap? Hur ser det ut idag, Patrik? Hur jobbar ni när ni liksom börjar jobba med de här frågorna? Och Kristina, du har ju stor erfarenhet sen av att vara ute i Europa och sprida kunskap. Ja, men det är verkligen i sin linda. Och vi försöker plocka upp de goda exempel som finns. Men om man snarare tittar framåt på hur vi delar den här kunskapen, så tror jag att det är mycket inom projekt och olika sammanslutningar. Så nyss i en europeisk sammanslutning för maritima miljöer eller för öar. Och där Kanarieöarna är väldigt långt fram på det här området till exempel. Och vi har börjat ha en dialog för att se hur de tar sig framåt. Så jag tror att där får man i olika sammanslutningar och nätverk försöka snappa upp best practice eller någon som har gjort någon erfarenhet som går att ta del av. För det är pionjärarbete det här. Kristina, du jobbar i stora europeiska projekt för batteri vill säga. Men vad är dina rekommendationer? För Gotland är ju en plats som har utsetts av Energimyndigheten att vara en pilotplats för att sprida. Och vi har många fina exempel. Science Park Gotland har startat, Nord Gotland, vi har Energicentrum Gotland och så vidare. Vad är rekommendationerna när vi tittar på att sprida kunskap? Ja, men det är ju väldigt viktigt då att man också tar vara på att man har det ansvaret och att vi kanske till och med från Campus Gotlands sida kan hjälpa till att sprida det här också via de akademiska världarna, att det här pågår, vi gör det här. När jag tittar på, nu har ni ju kontakt på er nivå när det gäller de här ö-samarbetet som finns då, men jag tror att driver EU nu att det ska bli mer av den här typen av verksamhet i Europa, så kommer de ju sätta upp olika instrument för det, och det gäller ju att vi är med och hakar på och ta vara på Gotlands erfarenheter. Det är ju en testbädd, så då måste man ju liksom också lansera det ute i andra delar av Sverige. Jag vet inte om Svenska Kraftnät kan också ha en roll där, men jag ser ju verkligen att akademin kan hjälpa till. För det är ju många forskningsfrågor man ställer i det här. Titta, nu har jag en fråga här också. Ett ögonblick, jag kommer. Marcus, är du med mig? Du måste springa och hämta mikrofonkuben. Ja, och den ska till Volkan. Här. Nu engagerar vi våra medarbetare här. Är du med, Volkan? Nu kommer den. Och så håller du den nära sen till dig. Där. Wow. Varsågod, presentera dig med namn. Wolfgang Brunner, jag är projektledare för Alskog Park, eller för avställande energi. Och jag har en spontan fråga. Nu när Svenska Kraftnät ska investera så väldigt mycket pengar, och ni upptäcker också att det är viktigt med den här kommunikationen och få med sig folk, skulle man kunna tänka sig att Svenska Kraftnät sponsrade en pilotanläggning där man testar just de här sakerna, och då är vi beredda att gå in där och bidra med de lokala kunskaperna som vi har byggt upp? Jag kan inte rakt över risk säga att vi kan eller inte kan, utan det får du nog i sådana fall. Du är välkommen att höra av dig och berätta, men och skriv. Alltså du får sätta det här på pränt. Återigen, man kan inte hästhandla sig fram. Utan sätt det på pränt och så får vi ha en dialog. Men sen är det förstås också frågan om vad statens pengar ska gå till dem. Det får man ju inte heller glömma bort att det är ett statligt verk. Så att ja. Patrik, hur ser du att man kan ta vara på de här kunskaperna som vi har ute bland våra medborgare? Vi har extremt goda scientists i våran, ja, människor som utvecklar saker runt om. Ja, vi gör tillbaka till Göran snabbt och sen vidare till... Ja, och till jag skulle vilja fylla i också. Det som förstås är den största inkomstkällan för en sån här pilotanläggning, det är ju att ansöka om pengar hos Energimyndigheten. Energimyndigheten har ju statens uppdrag att sponsra. De har, jag kommer inte ihåg hur mycket pengar de har, det är 500 miljoner eller sånt där. De är ju den stora skattkistan i sammanhanget. Så, hur tar vi tillvara på goda kunskaper ute i samhället? Ja, så tack. Eftersom det också ska ha perspektivet självklart på mer än Gotland, så i det här fallet skulle jag vilja säga att Energicentrum har funnits på plats i 1,5 år. Men vårt jobb är ju väldigt mycket att se till att folk känner till att vi finns till, att vi är en kommunikationscentral mer än någonting annat faktiskt.
och förmågan att sätta samman rätt krafter när det ska tas ett nytt projekt eller någonting annat. Så att jag tycker väl en rekommendation till andra är att ha en funktion som Energicentrum kan vara en del i det. För vi känner nog att mycket av det som strömmar på Gotland nu på något sätt kommer via oss. Och det gör att hör man av sig till oss så har vi rätt bra koll. Och här kan jag nämna att Energicentrum är det senaste tillskottet inom energikontoren i Sverige. Så vi är nummer 16. Och det finns ju 15 andra energikontor runt om i landet som också kan ta den rollen som lite sammanhållande form av fråga. Vi kommer gå till en fråga där. Var god, presentera dig med namn och håll den nära när du pratar. Hej, jag heter Mårten Torslund. Jag tänker som privatperson, om man nu vill göra en energigemenskap. Jag tänker på det här med skalan, hur stort eller litet det ska vara. Ofta tänker man stora projekt. Men om man tänker att det finns en bygemenskap, det finns en ekonomisk förening, folk som är intresserade av det här. Så ska man titta, ska man gå till regionala exempel där man försöker göra det, som här på Gotland, Alstaland Energi och så vidare. Ska man gå till Svenska Kraftnät. Vad finns, så att säga, Energimarknadsinspektionen har öppnat för en del sådana här regellättningar. Men det är också en massa undantag och det är ganska snårigt som privatperson att förstå, navigera på det här fältet. Så det är mer en öppen fråga. Vad vänder man sig om man vill göra det och inte är en storskalig aktör, men säg 30 hushåll, solceller på taket på marken, batterilagring i elbilar eller på annat sätt. Vad gör man? Vem vill börja? Jag håller med om att det inte är helt enkelt, tyvärr. Spontana är ju vända till en energikonsult. Men jag tänkte snarare peka på, alltså kanske i första hand, energirådgivningen som finns i de flesta kommuner och som kanske kan lotsa till via Energicentrum och komma i kontakt med Patrik. Annars så tänker jag att man ofta är, tyvärr, eller man ska säga, hänvisad till leverantörer. Så att pratar man med en duktig leverantör så kanske man kan få hjälp i att komma hela vägen fram och göra någonting bra. Men ja, det där tycker jag är klurigt. Alltså, så jag har inte något bättre svar än så. Jenny, skulle du vilja hoppa in och hjälpa mig med tärningen så småningom? Vi ska ta en fråga här först. Och sen ska den upp till damen bakom. Är det här mitt i den här svarta man pratar? Jag heter Göte Niklasson. Och jag har varit med och så byggt bitar av energigemenskaper. Men bara bitar. Därför vi byggde vindkraftverk tillsammans från början av 1990-talet och till i 10-12 års tid ungefär. 15 kan det, tills det blev fullt på det här som Svenska Kraftnät svarar för. Nämligen det blev ingen plats i kabeln så vi kunde inte få ansluta någon mer. Och fram tills dess så byggde vi vindkraftverk som väldigt många av dem ägdes i form av kooperativ. Ekonomisk förening eller någonting som vi startade med som heter samfällighet. Det var det första vi började med att bygga i form av samfälligheter. Och vid de tillfällen så var det väldigt mycket energisnack verkligen. Men inte på det här sättet ni pratar om. För jag tycker att det är väldigt lovande det här med energigemenskaper. Och jag håller med Wolfgang. Plock fram pengar till ett försöksprojekt. Mm. För att försöksprojekt som kan gå precis åt helvete precis. Men att det gör inte så mycket för privatpersonen. Det är jätteviktigt att det blir testat. Det är enormt viktigt att det blir testat. Fråga eller reflektion? Att, jag vill bara säga på slutet att inte någon privatperson ska behöva känna sig riskera att förlora pengar på det här. För att ska det bli energigemenskaper så är det nästan det viktigaste. Det att man kan visa från början, går ni med här så kommer det ge en hacka i plånboken. Så det är bland det allra viktigaste. Det? Hur ser vi till det? Jag tar frågan därifrån. Jag bara säger det, att det var därför folk köpte andelar. De kunde ju göra sig en hacka på grund av det. Och sen var det några stycken som också gjorde för miljöns skull, men det var inte så många. Jättedamen. Så ska vi ta en digital fråga. Jag återupprepar svar på att jag tycker man ska vända sig till Energimyndigheten. Forskare söker pengar från Energimyndigheten. Det är oftast en ganska knölig process. Det är lättare att komma in och säga att ja, men hej, jag har en idé. Och ta in den på myndigheten där. Så det tycker jag.
Men man måste göra ett jobb då, att ha kontakt och skriva och så vidare. Och det är inte så konstigt, återigen, det är skattepengar vi pratar om. Så det är inte bara att säga att kan någon kasta på mig en påse pengar här. Det är inte så enkelt. Och det är likadant när vi går in i vissa forskningsprojekt, så måste vi kunna vara engagerade själva. Vi kan inte bara stoppa en påse pengar på någon, forska på någonting, kom tillbaka om 5 år, hoppas det gick bra. Men däremot, det kan faktiskt Energimyndigheten. Så det är återigen ett medskick att gå dit. Kan ni hjälpa till, Patrik? Ja. Nu tar vi en digital fråga, Mikael. Och sen kommer vi gå till damen där och så till Volkan. Jag har fått flera kommentarer här. Men en fråga från Håll Johan. Nära. En fråga från Johan. Om energigemenskapen är virtuell genom att använda DSO:s existerande nät, alltså mot ersättning då, vad gäller då för moms och energiskatt som normalt tas ut när el passerar en uttagspunkt i DSO:s nät? David, kör. DSO är alltså den lokala nätägaren då. Och i dagsläget så är det ju ingen lättnad. Det är just det här att... Är du en stor byggnad med solceller på taket, då kan du använda el utan att betala en energiskatt, för elmätaren går baklänges så att säga. Men ska du flytta el i nätet så måste du betala energiskatt när du köper in el, oavsett varifrån den kommer. Och det är den viktiga regelförändringen som vi ser framför oss kommer att inträffa och behöver inträffa för att energimänskapet ska kunna bli riktigt stort. Och det här med vindkraftskooperativ växte också för att det fanns den typen av skattelättnader tidigare också, som sedan har försvunnit. Så skattelättnader är en väldigt, väldigt viktig del för att kunna få det väldigt stort. Vi har ju ambitionen i Auslandskags att försöka göra det ändå tills vidare. Försöka hitta sätt att få en liten hacka, men med förhoppning om en lite större hacka när skattereglerna förändras. Nu är det så här, vi har inte många minuter kvar. Så jag ber er som ställer frågor att vara konkreta och panelisterna svara. För då hinner vi med dig och så hinner vi med Wolfgang och sen kommer vi behöva avrunda. Varsågod. Hej, jag heter Ingrid Westman och kommer från Friendly Power, solcellsföretag. Och vi har ett projekt i Örebro som heter Tamarinden, som ni kan googla. Det är en energigemenskap där vi är 5 byggherrar som delar energi. Det svåra är inte att dela energi. Tekniken är svinlätt. Det svåra är ju det här juridiska. Så min medskick, jag har ingen fråga, jag har en uppmaning. Gör standardavtal som vi bara kan... Man kan ändra lite i dem, men alltså att man får med sig det här enkla. Ungefär som man bildar BRF för byggare och sådär. Det är det som vi tekniker och vi som jobbar med det här tycker är det absolut svåra. Och det är det jag tror de som ska bilda energigemenskaper, till exempel om några villägare går ihop, det är där de kommer snubbla. De kommer inte snubbla på att köpa en solcellerbatteri och en kabel. Det är inte svårt. Det är lätt lämnar vi att ordet till Göran. Jag kommer vara lite hård på er nu så vi får igenom en fråga till. Den ska upp här till Volkan. De avtalsfrågor jag stöter på i mitt jobb. Jag kan bara säga det att juristerna har julafton. Så är det. De är 24-7. Och jag instämmer med dig att gör standardavtal. Men det brukar ändå resultera i att någon vill kolla på något avtal. Och så är det 10 parter så är det 10 stycken som ska ha in sina jurister. Det tar tid, men förhoppningsvis så konvergerar det. Mikael, har du någon kort fråga? Nej, jag har en lång. Okej, då går vi till Wolfgang. Det är en kort kommentar till det här med finansiering av pilotprojekt. Det är ju, vi har ju fått pengar från Energimyndigheten till en förstudie eller till en genomförbar studie. Men då är det ju så här att formuleringarna är ju gjorda av Energimyndigheten. Och det passar ju inte in på verkligheten. Utan vi skulle ju vilja ha det precis tvärtom. Att vi får formulera de behov vi har. Naturligtvis utifrån ett helhetsperspektiv och utifrån de övergripande målen. Men att vi kan formulera det och sen så få stöd för det. För att annars får man vrida sig som en kolmask för att få sitt projekt och passa in i statuterna. Det är den stora utmaningen. Ja, man får vrida sig som en kolmask. Det är så det funkar. Återigen så är det ju statens medel. Det är likadant om du söker EU-pengar. Det är jättejobbigt. Det är mycket jobbigt. Så fortsätt dialogen med den ingången du har, den handläggare du har. Fortsätt. Det är där. Kan vi göra det på något annat sätt?
skippade det lönsamt ändå, var det som kom från publiken här. Hörrni, det är dags för att runda av. Vänta, skicka snälla så att våra digitala gäster kan vara med. Och det gällde det här du sa om elpris eller om subventioner för att bygga vindkraftverk. Det vet du väl varför det var subventioner för att bygga vindkraftverk? Det var för att de var för dyra. Nu är vindkraftverk så billiga så det behövs inga subventioner. Det går jättebra att göra energigemenskaper med vindkraftverket i de priser som kraftverken kostar idag. Inget problem faktiskt. Det finns exempel i verkligheten. Svensk vindkraft kooperativ ekonomisk förening, SVEF, 40 öre kilowattimmen året runt. Jag tänker låta våra panelister få sista ordet. Tusen tack. Vad tänker ni? Det är mycket vi inte har hunnit beröra. Vad tycker ni är det viktigaste nu? Eller är det någonting som ni absolut vill ska komma med här idag? Och jag tänker vi börjar med dig, Kristina. Ja, att vi på akademin får ta vårt ansvar att föra den här dialogen utifrån också någon sorts forskningsperspektiv. För det finns mycket att göra. Och när jag hör vad vi behöver, då kommer vi behöva utbildat folk, framförallt mjukvaror och programmering och som inte bara går till Google och Microsoft. Jag tänker på energigemenskapen men också på hela omställningen. Och det finns ju strukturer självklart som är gjorda för en helt annan verklighet och nu ska vi gå in i någonting annat. Det måste man ha respekt för, men jag skulle vilja att alla som är inblandade får en inställning att nu kör vi. Vi måste försöka. Fortsätt prata med varandra. Fortsätt sikta på visionen. Energiomställningen har den för ögonen. Vi måste ha in, alltså vi pratade på förra seminariet som jag var med på, att vi siktar på att fördubbla elanvändningen och elproduktionen. Det är mycket som ska byggas även i Sverige, inte bara i andra länder med svagare elnät. Och vi har effektutmaningar här också. Så Göran. Ja, det mesta har blivit sagt. Utbildning skulle jag i sådana fall vilja säga. Punkt, fullt, full lång. David, Patrik, Kristina, Göran, tack för att ni var här idag. Tack för era frågor. Jag vill säga att de finns kvar i rummet. Jag märker att det finns mer frågor, saker ni vill prata om. Ta tillfället i akt. Ni som är med oss digitalt, går ni till vår hemsida så hittar ni kontaktinformationen till våra panelister. Ni är varmt välkomna och komma tillbaka med frågor dit och kontakta. Nu är det snart sommar och vi här vid Uptalk Weekly och den tekniskt naturvetenskapliga fakulteten, vi vill tacka alla som har varit med oss vid Uptalk Weekly under våren, våra gäster, alla som har ställt spännande utvecklande frågor. Men vi kommer tillbaks. Vi är tillbaks i höst igen. Den 6 september så är vi tillbaks i ett möte med Anna Rutgersson som är professor i meteorologi här vid Uppsala universitet. Och tillsammans med Anna så kommer vi prata om vad händer i världen om medeltemperaturen ökar med 2-4 grader. Och med detta så tackar panelen och jag för er uppmärksamhet här i Visby. Och vi önskar alla en fortsatt inspirerande Almedalsvecka och en mycket fin sommar.